Idag har det rättsliga utskottet i EU-parlamentet röstat om förslaget om nya regler för upphovsrätten. Det har inte gått särskilt bra. En majoritet av utskottet har röstat för vad som i praktiken kommer innebära uppladdningsfilter på stora delar av internet. Förslaget är egentligen riktat mot YouTube, men det kan även drabba sidor som Wikipedia och TripAdvisor där upphovsrättsbrott faktiskt inte är ett problem i verkligheten. Uppladdningsfilter är problematiska. Vi vet att de fungerar ganska dåligt och att de ofta plockar bort saker som är fullt lagliga enligt upphovsrätten. Det finns bättre sätt att lösa de här problemen. Jag kommer att försöka stoppa det här förslaget när vi får rösta om förslaget igen i plenum den 4 juni. Thank you.